Det heliga evangeliet enligt Johannes. Vid den tiden såg Johannes döparen Jesus komma, och han sade: där är Guds lamm som tar bort världens synd. Det är om honom jag har sagt: efter mig kommer en som går före mig, ty han fanns före mig. Jag kände honom inte, men för att han ska bli sedd av Israel har jag kommit och döper med vatten. Och Johannes vittnade och sade: jag har sett anden komma ner från himlen som en duva och stanna över honom. Jag kände honom inte, men han som sände mig att döpa med vatten sade till mig: den som du ser anden komma ner och stanna över, han är den som döper med helig ande. Jag har sett det, och jag har vittnat om att han är Guds utvalde. När Johannes ser Jesus säger han: där är Guds lamm som tar bort världens synder. Johannes döparen fick se helig ande komma över Jesus som en duva. Då vet Johannes precis vem Jesus är. Han känner igen honom direkt, och han vittnar om honom. Vi känner igen Jesus i hans kropp och hans blod i mässan, i sakramenten och i vår personliga bön. Men känner vi igen Jesus på andra sätt, i andra människor och i andra situationer? Och hur ofta uppmärksammar vi det och känner igen det som Jesus, som Herren, gör i våra liv? Och hur ofta vittnar vi om det? De flesta av oss går igenom vår vardag med allt det som vi är så upptagna av, allt det som vi måste göra och allt det som oroar oss och alla våra bekymmer, och tänker: idag har jag så mycket att göra. Och så lätt det är att fokusera mest på det. Vi startar ofta våra dagar med ytliga konversationer om vädret, om vad vi måste göra, vad vi ska handla, laga till middag och så vidare. Men tänk om vi skulle bli bättre på att känna igen Jesus i varje ögonblick i våra liv. Om jag vill bli en person som ser Herrens verk i allt i mitt liv, i varje ögonblick, både det som sker utanför mig och det som sker i mig själv, måste jag först vara uppmärksam, kunna känna igen Jesus och se honom, inte ständigt vara någon annanstans i mina tankar. Och sen, när jag känner igen honom, vittna om det för andra. Vi kristna är ibland lite dåliga på det. Vi kanske är rädda för att folk ska bli upprörda. Men Johannes döparen brydde sig inte om att folk skulle bli upprörda. Han kände igen Jesus och han vittnade om det. För ett tag sedan mötte jag en kvinna på tågstationen sent på kvällen då jag var på väg hem från kyrkan. Hon frågade mig vilket tåg hon skulle ta, och vi började prata lite grann. Hon frågade var jag varit, och så sa jag att jag precis kommer från kyrkan. Så sa hon: åh, är du kristen? Det är jag också. Och så fortsatte vi prata under tågresan eftersom vi tog samma tåg.
Och det fick mig att inse att hur sällan det egentligen är som vi pratar om vår tro med de som vi möter i vårt dagliga liv. Vi kanske inte behöver dela med oss av precis allt, men vittna ibland om Jesus när vi ser honom i vår vardag. Och kunna säga till andra kanske små saker som finns på vårt hjärta. Att dela med oss av att vi tackar Gud för de saker vi upplever och ser i våra liv. Det är inte alltid så lätt i den vardagen och det liv vi lever. Men låt oss ha det med oss även i vår vardag. Att känna igen Jesus, att han finns mitt ibland oss. I sakramenten, i bönen, i vår nästa som behöver oss, i vår familj och i främlingar som vi möter. Låt oss bjuda in Jesus i allt i våra liv och låt oss honom hela oss, göra honom synlig och våga vittna om honom, så som Johannes gjorde. Säga eller visa för andra som vi möter att det här är Guds lamm som tar bort världens synder. Det är här världens och allas vår räddning finns.